det blir lättare. Oj, oj, oj. Utan appen. Man måste ha hjälm sen när man kör en sån här. Ja. Men sen när hon väl kommer komma upp i ålder och vill ha märkeskläder och så vidare. Det tycker jag faktiskt är alltså, viktigt att ge barnen. Just för att jag vet själv hur viktigt jag tyckte det var med sånt. Den här var mycket bättre, den var mindre. Ja. Är bättre. Ja, den här var bättre. Ska vi hoppa av den? Ska vi hoppa av den? Så ska vi lägga tillbaka den. Så. Även om man tycker att det är dyrt med en tröja för kanske 1000 spänn så tycker jag att har man möjligheten så... Ja. Varför inte? Sen har man inte möjligheten självklart, då blir det ju svårare. Kolla om den här passar nu. Den andra var för stor tyvärr, den jag hade tänkt. Men sitter den i pannan då? Tickar ju inte pannan någonting. Nej. Och så tittar du i sidan. Ser du där? Det är rådjur. Ska rådjuret sitta på ditt huvud? Nej. Rådjuret vill sitta på ditt huvud. Fin. Nej. Jo, den var fin. Jag tycker du var jättefin i den. Nej, och sen så ska hon ju inte få allt att peka på heller. Nej. Utan bara... Får jobba lite för det. Kunna klä sig med det senaste. Det tycker jag är viktigt i alla fall.